allihopa, välkomna till Flimmer Duo som återvänder igen med ännu en ett film. Äventyr. En film. Men du, vi pratade innan om rockstjärnor i film. Ja. Och vilka rockstjärnor har fått en film? Och då var du ganska snabb på att säga att ja, men de här, vad heter det, cameo, vad heter det på svenska? En gimmick. Ja, men Alice precis. Cooper dyker upp i Wayne's World. Inhopp eller någonting. Ja. Ja. Alice Cooper i Wayne's World var ju ett exempel där. Att han är, det, ja. Den, filmen handlar ju inte om honom, men han är ju rockstjärnan. Och sen, sen har du skådespelare som också är artister, eller tvärtom, artister som är skådespelare, David Bowie. Mm. Men då kan man ju inte räkna det om han gör en roll. Så... han, i Zoolander är han ju med som David Bowie till exempel. I vilken, sa du? Zoolander. Okej, okay, ja, där är han ju med. Ja, just det. Ja. I slutet där så är han domare där. Ja, exakt. För att vi har ju tittat på Kiss Meets the Phantom of the Park, en film som gjordes i slutet av 70-talet. Ja. Och där är det ju Kiss, bandet, ja. Kiss, eller ja, vad ska man säga, de är det otroliga bandet Kiss. Ja, precis. Ja. De är ju sig själva, det är bara att, ja, de spär ju på såklart. För Gene Simmons är ju också skådis, men typ i Runaway så är det ju bara Gene Simmons som spelar. Det är inte så att det har någonting med Gene Simmons att göra. Nej, exakt. Och men, vi har ju även här... tittat på Wanted Dead or Alive, ja, här i Flimmer. Ja. Mm. Och sen så ytterligare en grej där. Ja, just det, så, och Runaway tror jag till och med. Det är mycket möjligt att jag såg Runaway också, ja. Och sen har du ju även det här att du har biografifilmer eller vad det nu kan vara för någonting, att någon spelar ett rockband eller vad det kan vara, ja. Men det som gör den här så speciellt är ju att det handlar om det fiktiva bandet Kiss och det är det riktiga bandet Kiss som spelar Kiss. Ja, exakt. Har vi sagt vad den heter förresten? Ja, det sa jag ju faktiskt. Kiss Meets the Phantom of the Park, eller som den europeiska versionen av filmen hette, Attack of the Phantom. Ja. Och sen, vi vet ju också om att den här har ju släppts, alltså många re-releaser, många olika omslag och sådär. Och jag tror inte det finns egentligen någon officiell release, för Kiss är väl lite sådär att de vill inte riktigt prata om den här filmen av förståeliga anledningar. Men jag att de har släppt lite på det på sistone. Jag tror att den finns i någon slags Kiss-box. Ja. Men sen pratar vi om andra filmer med rockgrupper i som spelar sig själva i en roll i filmen. Det finns ju den här svensk tillverkade Blood Tracks med en grupp som heter Easy Action på 80-talet. Ja, Tommy Nilsson på leadsång. Ja, just det. Ja, precis. Ja. Och den är ju regisserad av vad heter han då? Mats Helge Olsson. Just det. Ja. De släppte väl ett par album Easy Action. Det var inte världens bästa band, men det var fruktansvärt bra musiker i det bandet. Det var väl låtskrivandet som gjorde att de inte räckte hela vägen fram. Jag menar Kim Marcello på gitarr och sådär. Alltså det var ju state of the art, men de var tråkiga tyvärr. Sen tror jag väl att, vad heter de, Foo Fighters var väl med i en film som heter Studio 666, men jag är osäker på ifall de spelade Foo Fighters. Jag har inte sett filmen, jag har hört att den ska vara ganska rolig och bra. Ja. Men att åtminstone han Dave Grohl är med, och jag vet inte om han spelar Dave Grohl i filmen. Jag har som sagt inte sett den. Nej, och jag tror också att det är någonting på gång med sångaren i Iron Maiden, Bruce Dickinson. Han skulle spela Bruce Dickinson i en ny film också. Okay. Ja. Skulle vara en skräckkomedi, så det ska bli intressant att se. Tenacious D har vi ju också. Ja, för det tillhör ju den kategorin av band som har kommit ifrån film. Och det är ju Animals, nej inte Animals för 17. Strunt samma. Vi kan ju i och för sig ta en som vi har sett här i Flimmer Duo, Spinal Tap. Ja, just det. Och vi har ju The Ruttles med Monty Python-gänget där. Och vi har lite olika sådana. Och vad hette då? Strunt samma. Det här var i alla fall då en film som gjordes, jag skulle säga 78 vill jag säga. 78 är rätt, ja. Ja. Och det som man inte direkt skyltar med, och kanske inte alla känner till, att filmen är ju faktiskt producerad av Hanna-Barbera, det vill säga till bolaget bakom Scooby-Doo. Ja. Och det är jättetydligt när man ser den här filmen. Ja, för att den är väldigt Scooby-Doo-ig. Ja. Och för mig, jag förmodar att för många är det till filmens fördel, att det gör filmen lite rolig. För mig är det lite sådär... Det är lite, storyn är uppenbar. Och jag ska hålla på mitt omdöme, men ja, vi får prata lite story först. Ja. Vi kan väl göra det helt enkelt. Filmen handlar om en nöjespark. Mm.
Och Nöjesparken är tillverkad och drivs av en man som är väldigt, väldigt stolt över sina robotfigurer. Och han vill ju att det ska vara fint och rent nöje för familjen. Medan de som han samarbetar med, som är styrparken också, säger att nej, vi måste få hit folk, vi måste vara hippa och vi måste vara happening. Så därför ska Kiss komma hit och uppträda. Så förmodligen är det väl vdn för parken och sen så är det som vill hålla ordning och reda. Styrelsen som äger parken vill väl förmodligen då ha in så mycket pengar som möjligt till vilket pris som helst. För Kiss, de är ju lite farliga och lite oanständiga. De är farliga, Och den här robottillverkaren, han vill ju gärna... Han demonstrerar till och med att riktig musik, det är ju en barbershop-kvartett som sjunger här. Ja, och då är ju Kiss jättefarliga. Ja, då är Kiss otroligt farliga är de. Ja. Kiss dyker i alla fall upp och Kiss har superkrafter. Ja, gud ja. De har talismaner som gör att de får superkrafter. Ja. Och det här är ju egentligen plotten. De har hemliga talismaner i en låda som ger dem deras superkrafter. Gene Simmons till exempel, han kan spruta eld. Han kan spruta eld. Ja. Vad kan de andra göra? Jag kommer liksom inte ens ihåg. Paul kan skicka laserstrålar ur ögat. Ja, men grejen är den att alltså, nu har vi ju... Och det här, vi valde, alltså jag valde den här filmen ska jag säga. Och det är ju för att den här fanns ju bland kompisgäng på VHS. Och den rullade ofta för att det var liksom mycket Kissmusik i. Men jag har aldrig riktigt sett den. Nej. Så det var därför jag tänkte att nu kan jag liksom som vuxen slå mig ner och titta på den här filmen från början till slut. Och helt oberoende utav det, så du är bekant med abbatarer. Vet du vad en abbatar är? Jag vet vad en abbatar är, ja. Det finns ju två band som har abbatarer. Det är ju Abba i London och sen så är det Kiss någonstans i Amerika. Och grafiken där, alltså de har ju släppt trailers och sådär, såg bedrövlig ut, men det är ju Kiss meets The Phantom of the Park fast datoranimerat, och de har samma superkrafter. Och man bara, jag kan ju säga att det här är mindre töntigt än Kiss-abbataren. Det går väl att tjäna pengar på det också. Ja, precis. Nej, men så storyn fortlöper. Det är ju väldigt tydligt att den här robottillverkargubben är skurken. Det är ju otroligt tidigt på en gång. Och han ser till och med ut som en Scooby-Doo-skurk på något sätt. Och han sitter där i sitt laboratorium och å ena sidan så bygger han en robot-barbershop-band. Å andra sidan så bygger han vita robotvarulvar för att döda Kiss. Liksom man bara, jaha. Så han är väldigt våldsam för att vara en person som vill ha familjevänlig underhållning. Under tiden som vi ser filmen så... Kiss giggar ju varje kväll. Och det är ju för att de drar in så otroligt mycket pengar, så de giggar varje kväll. De har liksom en fast scen på Nöjesparken där. Kiss är så otroligt stora att de uppträder på en nöjespark varje dag. Folk tröttnar inte på Kiss liksom. Och sen får man dra spoilers? Grejen är den att spoilers och spoilers, det är inte svårt att räkna ut vad som händer i filmen. Det bästa i filmen var ju när han försöker eliminera Kiss och så bygger han robot Kiss som spelar anständig hårdrock. Och Kiss, de är inlåsta, men de tänker så här: nej, men fansen, de känner ju oss ut i fingerspetsarna, så de kommer ju förstå att det här inte är vi. Och mycket riktigt så buar ju publiken. Tänkte så här, det här låter precis som Kiss. Jag satt och lyssnade på sångtexten och tänkte så här, men det är väl inget speciellt meddelande som är... Det är väl inget fel på den här låten. Jag tror till och med att det var lite så här självdestruktiv text liksom. Ja. Rip och destroy och rip and destroy, ja. Och jag vet inte vad syftet skulle vara där, men publiken förstod ju att det här... Det var inte riktigt rätt. Och under filmens gång, alltså två saker. Ibland så får man se klipp ifrån en film... klipp i filmen från en Kiss-uppträden. Mm. Och ofta så var det ju bara att det var studioversionen som man har tagit direkt från skivan, och så stod Kiss och playbackade. Utom på ett tillfälle. Utom på slutet, där de spelade live, så ljudkvaliteten liksom bara droppade. När det var liksom stora klimaxet, då var ljudkvaliteten helt värd. Man bara, gud vad illa han sjunger. Och då tänkte jag också bara, varför var det så här nu plötsligt? och sen det andra, det är ju att som film med musik så är det ju i princip bara Kiss-låtar. Ja. Men det är ju väldigt tydligt att alltså Kiss,
många i bandet var ju inte hårdrockare. Mm. Och många av låtarna som de spelar kommer ju från Gene och Pauls och Erics soloskivor. Jag tror det såg ut på sluttexterna som de flesta låtarna var från Genes skiva. Ja. Ja. Och Gene, han älskar ju 60-tals pop. Mm-hmm. Så det var ju väldigt mycket 60-tals pop från Genes soloskivor. Ja, nej men grejen är ju också den att filmmusik. Det är ju ett 10-12 Kiss-låtar i soundtracket så. Och många av dem passar ju inte scenen överhuvudtaget. Nej. De kör väl Beth vid ett tillfälle som jag tyckte passade bra till scenen det. Och så. Men lite sen Chris är det ju liksom rocklåtar och ballader om vartannat som liksom de bara visar upp. De bara visar upp så att säga så. Och, men för mig är filmen otroligt utdragen. Okej, nej men gud, den är ju kort, den är 1,25 eller något sånt där. Ja, men det händer nästan ingenting egentligen. Det är bara scener med saker som händer, men storyn står ju bara och trampar hela tiden. Jag tvingade min 30-åriga dotter att se den här. Ja, du sa det. Och hon satt och muttrade och tyckte det här var det sämsta skit hon hade sett. Mm. Sen halva filmen in, då satt hon klistrad så, det här var det bästa jag har sett. Nej, men den tog jag, och du sa det till mig och jag tänkte, okej. För jag tyckte att början var, alltså jag messade till dig, jag har ju sett en halvtimme nu och det här är ju en etta. Men den tog sig aldrig. Den gjorde inte det för mig, utan det var bara, gud, kan det här ta slut någon gång? Oj! För det var inte, det enda som var roligt var hur töntig den var ibland. Kommer du köpa biljetter till Abbatarerna med Kiss? Nej, jag kommer inte jag heller. Däremot så tänkte jag på just när de körde Rock and Roll All Night. Mm. Då kände jag att fan, där skulle man ha varit och sett Kiss köra Rock and Roll All Night med den jättepubliken på 70-talet eller början på 80-talet. Ja. Det hade verkligen varit någonting. Ja. För det här, som sagt, var det i slutet av 70-talet. Kiss har ju egentligen inte hållit på så länge. De har ju det, men mitten av 70-talet var väl första skivan så. Ja, precis. Men så de har ju väldigt mycket musik ändå att ta av som är riktiga topplåtar. Ja. Och det här är ju långt innan 80-tals heavy metal. Och då var ju originalmedlemmarna redan utbytta, så de hade ju, alltså riktiga Kiss är ju någonstans mellan 75 och 80. Så det innebär ju till exempel att, alltså många tänker på Ace Frehley, men jag menar Bruce Kulick var ju med mycket längre än Ace Frehley. Men om någon skulle fråga mig idag, vilka är Kiss? Ja, men då är det ju Ace Frehley, det är Peter Criss och det är Paul och Gene. Ja. För mig. Som inte är insatt i Kiss överhuvudtaget. Men sen, som du säger, det andra har ju varit med längre. Ja, en grej som är intressant, det är ju att nu ska inte Kiss, utan Gene Simmons, Eric Singer och Bruce Kulick ut på en gemensam turné. Det är liksom intressant. Så det är den bästa uppsättningen av Kiss från det när de peakade, när de gjorde den här MTV-unpluggen, fast utan Paul Stanley. Och då är frågan den, varför är inte Paul Stanley med? För han kan inte sjunga längre. Han kan inte sjunga, det är ju en grej. Han var vansinnigt bra på 70-80-talet, alltså vansinnigt bra. Men den sen dokumentären gick jag såg om Kiss, då var det också väldigt, väldigt tydligt att Paul är väldigt drivande vad gäller att tjäna pengar. Ja. Och att han är den cyniska liksom så. Ja, och för mig, alltså jag har ju ändå levt med Kiss i hela mitt liv. Jag uppfattar Gene Simmons som en person som tycker genuint mycket om sin publik. Han är barnvänlig, han älskar musik. Han finner en genuin glädje, inte bara i hårdrock utan i musik generellt. Sen må han ju ha andra sidor, att han är ju duktig på att sätta sprätt på pengar, han älskar brudar och sånt där, men han har ju de sidorna också. Men han gör en väldigt god Coca-Cola också, eller Cola. Men jag uppfattar han som en person som är genuint förtjust i musik och i musikbranschen. Ja, filmen är ju liksom, det finns ju några andra bihandlingar, det är en tjej och en kille, killen jobbar på den här parken, han försvinner, men vi vet ju att han blir robotifierad. Och en humanoid, det är som Terminator det här. Det här är föregångaren till Terminator. Precis, och det är också en sån där sidostory som, hon tjejen som letar efter honom, hon är otroligt dålig skådespelerska. Ja, men hon kan ha fått rollen för sitt utseende, hon ser väldigt bra ut. Ja, exakt. Men hon kan tyvärr inte skådespela. Nej, och
Jag tyckte bara helt välkomna enkelt att filmen var tråkig. Den var långdragen och tråkig. Och så tänkte jag, aha, nu ska de köra en låt igen. Okej, det är jättebra om man är ett Kiss-fan förstås. Det här är ju en tv-film. Den här gick ju inte på bio i USA i alla fall. Och det var ju inte meningen att det skulle bli en... alltså... deras stora legacy. Det här är ju en parentes för dem. Alltså det var ju en kul grej. Och jag tror också att det här att... och de ångrade sig. Ja. Nej, men jag tror att det handlade mycket om att göra reklam för sig själva. Och kan de då få lite exponering. Och Kiss var ju tidiga med att släppa live-album. Mm. Och det var ju det här att liksom skivan är reklam för att komma och se bandet. Mm. Men sen så i och med att skivorna Live 1 och 2, de sålde ju väldigt bra, så började ju andra band såklart göra det också. Men eftersom jag valde filmen, ja, inte ens jag kan lägga en 4. Och jag satt och diskuterade det här med Mia och sa, varför inte det? Och så här, ja, men du ser ju att det är dåligt. Det är bara att jag hade fruktansvärt roligt när jag såg den här filmen. Men det kan ju bero på att du har inte riktigt samma relation till bandet som jag har. Nej. Men 3,5 tupp. 3,5 tupp, säger inte du. För att det är stor konst, utan nej, för att den här filmen... Jag satt med ett leende på läpparna och såg den. Det var den bästa 1,5 timmen på länge. Ja. Som sagt, var första halvtimmen var jag ju inte särskilt nöjd med. Du får sätta en etta. Det blev bättre. Men det var ju också samtidigt att... även... har man då suttit en viss tid och bara... gud vad det här är segt. Sen när det väl händer någonting som skulle kunna vara roligt om man var på rätt humör. Ja, då är det redan förutsättningarna så är det förstörda. Så är det förstört. När alla de här robotfigurerna i skräckhuset, skrämselhuset där då, Frankensteinerna och drakarna, när de börjar leva och röra på sig, då ska man ju egentligen tänka, oj oj oj, nu blir det kul. Ja. Men alltså jag bara, ja, slå ner dem här nu, gå vidare bara. Det är lite töntigt när The Demon morrar och sådär. Ja, men då tänker jag på att det här är Scooby-Doo. Det är okej, han får morra och han får skicka iväg dåligt intrickade eldstrålar. Ja. Och så tog han den här andra draken och höll i, så gjorde han en dubbelstråle. Liksom. Det var lite finurligt, lite kul. Så, även fast strålarna gick jättesnett gentemot hur han stod riktigt... alltså, whatever. Det är Scooby-Doo, Scooby-Doo, Scooby-Doo. Men jag var ju så uttråkad att det hjälpte ju inte. Men det förhöjde ju ändå liksom lite grann. Jag går inte upp till 2. Jag gör inte det. Vad blir det då? Det blir 1,5. Ja, men så pass. Ja, så det blir 1,5. Jag kan inte gå upp till 2 därför att musiken är bra. Mm. Vilket den är helt... okej, bra musik. Ja. Så, men det är fel. Ja, det är liksom det här, det är inte där jag vill lyssna på Kiss. Nej, och i och med att jag som sagt känner igen vissa klipp från den här, från att den har rullat hemma hos kompisar så här på VHS. Men den här scenen när de vita robotvarulvarna kommer och så tänkte jag på den här fina berg-och-dalbanan som de klättrade på. Ja. Först så tänkte jag på det här albumet från King Cobra med de här lamporna högst upp. Och sen så huvudet flög iväg, så tänkte jag på Action Biker på C64. Det var också en sån där. Så, nej, men, jag satt och trivdes och mindes mina barndoms glada dagar. Ja, jag vet inte vad den här filmen har haft för release i Sverige. Jag tror att den fanns på någon VHS-utgåva. Ja, den fanns på VHS-utgåva. Det var en svensk VHS-utgåva med sån här silverfodral av papp som man drar ut. Aha, okej. Så inte med plast man öppnar som en bok. För det var lite utan det var lite den här köper man på macken. Ja, precis. Ja. Lågbudget chip shop. Mm. För att jag tänkte mot slutet där så är det ju lite kung fu karate, roundkicks och så. Det var milt intressant. Jag tror inte det räcker för att den skulle bli barnförbjuden. Det tror nej, jag vet inte riktigt. Men jag tänkte också liksom att det var en och annan smocka för mycket kanske för att den skulle bli barntillåten i Sverige. Men... ja, det här är ju inte ett svenskt omslag, så nej, vi kan inte utläsa det. Men... jag googlar på det och så skriver jag information, du vet, som jag brukar göra. Men jag måste ändå säga att det är en rekommendation. Om du gillar Kiss kan vi ju kanske ha med tillägget om. Som kuriosa...
jag har svårt, jag kan nog inte riktigt. Nej, jag tycker inte att det är värt att se. Men om den här hade handlat om Bent. Om den hade handlat om Bent. Bent för övrigt, ja. Michael Caine, ja, gillar Bent. Mm, sådär. Michael Caine gillar chill out musik. Ja, okej, ja. Och han gav ju ut en egen CD-samling på 90-talet. Nej, början av 2000-talet. Ja. Därför att han gjorde alltså ofta, eller gör tydligen fortfarande, ofta samlingsskivor till sig själv och sin familj. Och sen så fick han ju då någon skivbolag som att nej, men då ger vi ut en av de här. Och den sålde tydligen inte så vidare värst. Men nej, då, det är klart. Så han blev ju intervjuad här om veckan bara. Och då namedroppade han till och med Bent. I mean, there's one very romantic song, but it was called Swollen by a group called Bent. Which is not sort of exactly romantic, but when you listen to the song, it was very romantic, and I loved it. And men att namedroppa personer som gillar Kiss är ju helt hopplöst. För jag menar, sannolikheten, tar du en random person så gillar den förmodligen Kiss. Alltså det är ju ett väldigt, väldigt stort band. Skulle du stå på stan och fråga folk, finns det någon låt med Kiss som du gillar? Då skulle alla säga ja. Ja, ja, precis, ja. Så det är lite grann som så, du är liksom inte unik om du lyssnar på Beatles. Nej, och jag fick ju mer insikt i Kiss också när vi gjorde Inte en singel. Ja, just det, ja, just det. Mm. För där fick jag ju höra låtar som var lite mer, ja, men låtar som inte är gjorda för att vara singlar, utan som är mer albumspår, där man kan få in en mer feeling av vilka Kiss är. Och då, vad hette den nu då? King? Ja, vilken skiva var det vi körde? Den ena skivan. Ja, vad fan, vilken skiva var det? Ja, det kan ha varit Licked Up eller något sånt. Nej, där. Det var Destroyer eller något. Ja, ja, Destroyer kan det ha varit, ja. Och det, ja, var, men du, det var en Gene Simmons låt som du sa de hade pitchat upp den, eller pitchat ner, ja, den. Ja, just det, King of the Nighttime World. King of the Nighttime World, just den, det var bra. De hade pitchat ner den, de, ja, spelar den fort och sen spelar de upp den långsamt. Ja. Och sen apropå Kiss inflytande, så när vi gjorde Stulet Gods så var det ju väldigt många som flörtar med Kiss genom att sno deras riff. Ja, bland annat det här lokala bandet. Mm. Vad heter de då? Var det Accidents eller Pricks? Ja, pass. Någon av dem hade snott i alla fall ett riff där. För mig så är ju det, alltså jag tycker inte, så gör man inte. Men jag förstår ju att ibland så tycker man att ett riff är bra, då lånar man det lite. Ibland så gör man det övertydligt för att liksom på något sätt tala om för sin publik var man själv kommer ifrån. Och det där vet jag ju att till exempel Yes på sin första platta, de hade ju Daytripper-riffet, hade de ju smugit in och, ja, i en låt. Och på någon skiva senare så var det Give Peace a Chance, smög de in i bakgrunden lite så här. Och det är ju inte för att de inte kan skriva låtar själva, det är ju för att för dem är det på något sätt viktigt att berätta vad vi tycker är bra. Ja, eller så stod de och jämma, ja, så var det någon som bara, men vänta lite, nej, ja, men det kan vi ta med. Ja, men okej, okay, det var kul att man fick vara lite trashy idag då. Vet du när den nya Ghostbusters-filmen har premiär? Nej, men trailern figurerar ju så. Jag vet, kan redan nu med säkerhet säga att jag inte tänker se den. Du tänker inte se den? Nej, vad ska jag göra det för? För att vi skulle kunna recensera den i Flimmer Duo. Ja, men vi har ju tittat på Afterlife. Ja, nej, men då så. Då var det ingen Ghostbusters mer. Vi får ta den när den blir tillräckligt gammal för att få vara med i Flimmer Duo. Ja, så kan vi göra. Vi har ju faktiskt tittat på ettan, vi har tittat på tvåan. Vi skippade Shaybusters, men sen så gick vi direkt på Afterlife. Mm. Så ni har ju fått mycket Ghostbusters, men Henrik kommer få sin vilja igen. Om 20 år ungefär så kommer vi att prata om Ghostbusters Frozen någonting. Eller när du har övertygat mig. Frozen World Universe. Yes, Frozen Yogurt. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi återkommer igen om cirka 2 veckor. Tack. Skål. Skål. Adjö. Adjö.